Om ni ligger här på motorvägen nordväst om Birmingham och då är ni på M54, så kan ni lägga er i vänsterfilen och ta av emot Iron Bridge. Ni ser namnet där på understa raden på skylten. Nu är ni i ett av Storbritanniens klassiska industriområden. Och vår färd till Iron Bridge innebär en resa tillbaka i industrins historia. Det är tydligt skyltat när ni har kommit av motorvägen. Och här, på småvägarna, tar det sen bara en halvtimme, så är ni framme. Här är den ju. The Iron Bridge, bron av järn. Idag ser den inte mycket ut för världen, men när den byggdes år 1779 var den en sensation. Den avbildades också gång på gång av tidens målare. Som syns har den inte ändrats mycket på de här 200 åren. Fast numera är det gratis att promenera över bron. För 200 år sedan kostade en slant. Till och med för kungligheter. Den var världens första bro av gjutjärn. En konstruktion som var 33 meter lång. Ett sånt gjuteriarbete hade ingen gjort förut. Den hälsades som symbolen för det massproducerade järnets tidsålder. Och den satte skräck i bland andra de svenska bruksägarna. Invånarna här var så stolta över nymodigheten att de ändrade ortens namn och kallade den Iron Bridge. Hela området hette egentligen Colebrook Dale, det vill säga Kolbäcksdalen. Det var ett passande namn för här fanns både stenkol och järnmalm i jorden. Och detta hade lagt grunden till ortens ryktbarhet. För här, 70 år innan bron byggdes, hade en bruksägare kommit på en metod att smälta malmen med stenkol. Det låter kanske inte så märkvärdigt, men det hade man inte kunnat göra förut. För det järn man då hade fått fram hade blivit skört och nästan obrukbart. Dittills hade man här i dalen, som överallt i Europa, smält sin malm med träkol. Men det hade blivit ont om skog. Och det var en viktig sak för bygden när bruksägaren Abraham Darby lyckades med sina experiment. För nu kunde de mjuka kullarnas rikedomar verkligen utnyttjas. Här låg stenkol och malm sida vid sida i lättbrutna skikt. Det här blev början till en förändring av människornas liv här i Kolbäcksdalen. We know that in the year 1700, there were actually 5 dwelling houses that were recorded here. And we know there was a blast furnace and a forge or two. And we know that the economy was essentially one of people having small holdings, a bit of land, they'd have the odd pig, poultry. And they would also work in the iron industry or coal mining, because coal mining had in fact gone on here for about 120 years before. And did this change much, do you think, at the beginning of the century? I don't think that it changed in the dramatic way that sometimes people assume. We tend to say, oh, 1709 and everything changed. But I think really we can say that life continued very much in a similar way until perhaps another 40 or 50 years after that, when other developments took place in wrought iron making as well. And that really was the period when the Colebrookdale Company took off and started to really operate in a very significant way, which affected everybody. Yep. Do you think that people here realized that they were living something great? Well, I believe they do. They did. I think that the fact that there were so many visitors from overseas, from all over the world, even Maoris were sent here, that must have told them that they were in the middle of something pretty significant, yes. Idag är bruket förvandlat till ett museum där den 280 år gamla masugnen bevaras in i det allra heligaste. Det var här som det metallurgiska
äventyret började. Yes, this is the blast furnace where Abraham Darby in 1709 decided to make iron in a completely different way, using coke rather than charcoal, and this transformed the British iron industry within a few years. Wood was a cash crop grown by farmers around here, but of course it takes many years to grow a tree, and then of course it has to be turned into charcoal. If you're using coke, of course, from coal, then there's no limit to the amount of coal you can dig up, and in the 18th century coal must have seemed an absolutely endless resource. But the changeover was quite dramatic. In the next 50 years, virtually all the furnaces in this area were using coke rather than charcoal, and within 100 years, charcoal had ceased to exist as a fuel in this country. Well, but still, in that perspective, it's a bit hard to look at this modest place as a revolution. Very difficult to imagine that now, but of course some of the most dramatic things in our society have the most inauspicious origins. Nu tog produktionen fart med explosiv kraft vid den ena masugnen efter den andra. Hela dalen här vid floden Severn beskrevs i mitten av 1700-talet och ett halvsekel framöver som en enda häxkittel av eld och rök. De brinnande ugnarna blev, liksom bron, ett favoritmotiv för samtidens målare. Och idag kommer turisterna för att se efter om skolbokens målningar stämmer med verkligheten. Det är ganska lätt att göra jämförelser mellan då och nu. Gjuteritekniken har förts vidare till våra dagar och traditionen bevaras av ett halvt dussin gjutare. Tekniken med sandformarna är i stort sett densamma som för 250 år sedan. Under senare år har det mest blivit dörrstoppar och blomkrukor och stövelknäktar. Men för 200 år sedan spelade det här lilla bruket en central roll i industrins fortsatta utveckling. För här gjorde man cylindrar till de första primitiva ångmaskinerna, och det är en sån cylinder vi ser här. Från början av 1700-talet hade ångkraften börjat spela en roll i industrin. Och här är en tidig ångpanna med cylindern där till vänster. De här så kallade Newcomen-maskinerna konstruerades någon gång 1712 eller 13, och de användes i första hand för att pumpa upp vatten ur kolgruvorna. De betraktades förstås som några riktiga vidunder där de stod i det lantliga landskapet. Och om ni vill se en sån här ångmaskin i arbete, så ska ni åka till Dudley, som ligger på vägen in till Birmingham. Man kan ju stå här en lång stund och betrakta de skrangliga maskindelarna och deras knyckiga rörelser. Det tar en liten stund innan man förstår hur de är samordnade. Den ena änden av bommen pressas upp av ångan i cylindern, och sen pressas den ner igen av atmosfärens tryck. Det här är vad man kallar en atmosfärisk ångmaskin. Den rör sig med en 10-12 slag i minuten. Martin Treibold, who worked with Thomas Newcomen, built the very first engine in Sweden at Dannemora in about 1724. And so he started the steam era off in Sweden from about that time onwards. Ja, här stod de små maskinerna och puffade och puffade och drev på den industriella revolutionen. Come all jolly fellows that like to make merry, come drink with me now.
Här är familjen Darbys skapelse, bruket i Colebrookdale. Under praktiskt taget hela 1700-talet styrdes det av far, son och sonson, alla med namnet Abraham Darby. Vi vet vad de uträttade, men det egendomliga är att vi faktiskt inte vet hur de såg ut. De var kväkare och det var oförenligt med deras religiösa uppfattning att låta sig avbildas. Det finns därför inga porträtt av dem eller deras familjer. De uppges ha varit arbetsamma, gudfruktiga och ärliga i affärer. Och de var sparsamma också och investerade sina besparingar i bruket. Abraham Darby den tredje dog ung, inte ens 40. Det var han som lät bygga den världsberömda järnbron. Han dog samma år som den franska revolutionen började. Familjen ligger begravd här på sluttningen, på kväkarnas egen anspråkslösa begravningsplats, där alla stenarna står uppställda längs muren. I den nya klassen av bruksägare och ingenjörer fann man många kväkare. De var av sin tro utestängda från statliga och kyrkliga ämbeten. Darbys tog sig istället fram på det nya karriärfältet, industrin. Vid slutet av 1700-talet präglades Europa av två revolutioner. Den industriella i England och den politiska i Frankrike. Men varför blev det aldrig någon fransk revolution i England? I think we can honestly say that temperament has got a lot to do with it. But in this country we had had our fair share of revolutions. We'd had our civil war and cutting off our king's head. When was that? That was in the 1640s, 1649. So we'd had that happen over a century before. So by the time of the period that we're talking about, industry in this country was much more structured than anything like in France. France, very much peasant, agricultural economy, very widespread, population is very sparse, whereas in this country people were already beginning to feel the benefits of an industrial revolution and what it could bring to their own lives. You mean they didn't have any reason to rebel? I believe they had a lot of reasons to rebel, and I think that those reasons continued right on until the 19th century, when you had tremendous wealth concentrated in very, very few individuals. Now that would have been the time, in my opinion, that one might have expected another revolution. It never happened, and it didn't happen in the 18th century because of the degree of control which employers at that time could put upon their own workforce. It was very easy to make them out of work, and they would then suffer very, very much. Ironbridge blomstrade i 150 år. När samhället började tyna på 1880-talet så var orsaken en av tidens egna uppfinningar. Well, in the 1880s, 1890s, we saw the demise then of the iron industries in the area. How was that? Well, mainly a question of transportation. With the coming of the railways in the 1860s, of course, it bypassed this area completely, apart from a small branch railway which came in. In addition to the railways, of course, there was a problem of road transportation into the valley. You mean that the river wasn't good enough? Well, the river couldn't compete with the railways, the main railways and the main arterial roads which were being laid then. But if you look at Ironbridge now in the perspective of the industrial revolution in Britain, how important was Ironbridge? Well, it was most important. I think it's true to claim that this was the birthplace of the industrial revolution as far as iron was concerned. And iron, of course, also was important to other branches of industry. Yes, very important. I think in particular in the textile industry. Idag är Ironbridge en rätt attraktiv turistort som ligger här i skuggan av det koleldade värmeverket. Den framträder med en rätt avväpnande självsäkerhet, medveten om sin plats i historien. Everyone knows that Ironbridge was the birthplace of the Industrial Revolution. Ja, vi har ju kallat det här programmet Ironbridge och den industriella revolutionen. Och det är också alldeles naturligt att ta Ironbridge som utgångspunkt för vår framställning. Men att peka ut Ironbridge som själva födelseorten för den här väldiga omvälvningen är naturligtvis en förenkling. Och som alla förenklingar bara delvis sanningsenlig. Den industriella revolutionen var ett komplicerat förlopp med många orsaker och många sammanhängande orsaker.
Och nu ska vi röra oss en 12-15 mil norrut här i England till Lancashire och Yorkshire och se vad som skedde där vid samma tid. Här är vi nu i Halifax i Yorkshire. Och därmed börjar vi följa en annan fora av den industriella revolutionens förlopp. Den här byggnaden som växer fram i bild, den stod klar samma år som bron i Ironbridge, alltså 1779. Med sina gallerier i tre våningar såg den ut som ett slott där mellan de gröna kullarna. Men den byggdes för att tjäna hantverket i Yorkshire, och särskilt då yllevävarna. För det här är The Peace Hall, styckehallen, där vävarna sålde sina längder av ylletyg. De kom från landsbygden runt om stan med den senaste månadens arbete. Och i städerna träffade de sen sina uppköpare. När ni färdas här i Yorkshire, och det hoppas jag att ni får tillfälle att göra någon gång, så ska ni hålla utkik efter en speciell sorts hus. De ser ut på det här sättet. Med en rad smala och tätt placerade fönster på övervåningen. Det här är en weaver's cottage, en vävares hus. Där satt familjerna i sina ljusa rum och vävde och spann. Det här var ett jobb som hela familjen deltog i. Det var en välkommen förstärkning av inkomsterna från den magra jorden. På sina håll här uppe på åsarna var det ju långt mellan vävarstugorna. Och det var också långt till marknaderna där priserna förhandlades fram. På 1700-talet hade verksamheten därför börjat att tas över och samordnas av vävnadsförläggare nerifrån samhällena. De tog hand om försäljningen och skötte kontakterna med stora världen. Och ibland lånade de ut pengar till vävarna också. Det fanns förläggare som kunde ha något hundratal vävarfamiljer i sina system. Man kan jämföra med förhållandena i Sjuhäradsbygden i Västergötland, där det också fanns förläggare i textilindustri. Fast det var i mindre skala och det var lite senare i tiden. Vid det här laget, vid mitten av 1700-talet, gjordes så ett par uppfinningar som praktiskt taget skulle komma att revolutionera tillverkningen. För oss som lever i elektronikens värld kan de här uppfinningarna te sig förbluffande enkla. Det här är den världsberömda flygande skytteln, The Flying Shuttle. Uppfinningen var just inget annat än ett handtag och ett par snören så att skytteln kunde snärtas iväg tvärs över vävstolen. Nu kunde man väva fyra gånger så fort som förut. Märkvärdigt än så här var det inte. Men det var märkvärdigt nog. För att det skulle bli en väldig uppståndelse och stor oro bland vävarna som fruktade att de skulle bli utan arbete. Och så kom då The Spinning Jenny på 1760-talet. En annan sån här legendarisk uppfinning. Den var som ett dussin sammankopplade spinnrockar och den utvecklades snart med allt fler spindlar. Det gällde ju nu att hålla jämna steg med de nya vävstolarna som slukade så mycket garn. Nu ökades takten i tillverkningen med hjälp av de nya maskinerna och de kunde ju också nu byggas i järn och bli smidiga och snabba. Och snart var det dags att flytta maskinerna ifrån gårdarna till de små fabrikerna som växte upp överallt i Dalarna. Titta på den här bilden. Så här såg den industriella revolutionen ut i ett lokalt perspektiv. Stig gärna ur bilen och gå upp och spegla er i kvarndammen och stig in i julhuset också. Nu frigjordes väldiga krafter i industrins tjänst. Både spinningen och vävningen började vid sekelskiftet anpassas till vattenkraften.
Det här blev en tid av stark tillväxt. De många maskinerna i textilindustrin arbetade för en stor och växande marknad. Men det fanns ändå en del människor som faktiskt blev av med sitt levebröd genom mekaniseringen. De mest kända av de här grupperna var vävskärarna som med stor skicklighet jämnade ytan på ylletyget. Deras bredbladiga saxar ersattes av maskiner. Och the croppers, som de heter på engelska, the croppers, har gått till historien för att de bröt sig in i fabrikerna och slog sönder maskinerna. De kallades ludditer efter sin hemlighetsfulla ledare som gick under namnet General Ludd. Ingen vet förresten om han fanns. Med sina tillhyggen i händerna avbildas ludditerna på det här sättet i museet i Halifax. De ser vilda ut. År 1811-1812 gick ludditupproren fram över den här landsändan och i London greps parlamentet av skräck. Och för att kväsa de upproriska satte regeringen in militära förband. Luditerna tillhör den levande traditionen i Yorkshire och Lancashire. Och en av dem som har beskrivit den här konfliktfyllda tiden är Charlotte Bronte. En av de tre berömda systrarna Bronte, alla författare, som vid mitten av 1800-talet satt här i prästgården i Haworth i Yorkshire och skrev romaner. Charlotte skrev 30 år efter händelserna och det är fullt möjligt att hon har fått sin berättelse från någon som själv var med. Hon är kluven i sin sympati mellan fabriksägaren som framställs som en hygglig kar och ludditerna som ju faktiskt var hotade till sitt levebröd. What was going on now? It seemed difficult in the darkness to distinguish, but something terrible, a still renewing tumult was obvious. Fierce attacks, desperate repulses. The mill yard, the mill itself was full of battle movement. There was scarcely any cessation now of the discharge of firearms, and there was struggling, rushing, trampling, and shouting between. The aim of the assailants seemed to be to enter the mill, that of the defendants to beat them off. They heard the rebel leader cry, "To the back, lads!" They heard a voice retort, "Come round, we'll meet you." "To the counting house," was the order again. "Welcome, we shall have you there," was the response, and accordingly, the fiercest blaze that had yet glowed, the loudest rattle that had yet been heard, burst from the counting house front when the mass of rioters rushed up to it. Slutet på de här upproren blev att några av ledarna blev avrättade i York. Det var 1813. Med något enstaka undantag så spred sig sedan lugnet efter det här dramatiska inslaget i industrialiseringens historia. Ludditerna hade spelat ut sin roll och de hade inte egentligen fördröjt mekaniseringen av textilindustrin. Tvärtom ökade takten i textilfabrikerna och det var just genom dem som industrialiseringen bringades till mognad. Bland annat genom såna här långa väverijul som smög sig in i landskapet under 1800-talets första årtionden. Beginning of the 19th century, the cotton industry took over from the wool textile industry as the biggest industry in Britain. As a result of the import of cheap cotton from the United States, the British industry at long last could compete with the Indian cotton industry. As a result, the British cotton industry was the fastest growing industry during the Industrial Revolution and the major contributor to British exports. Industrialiseringen rörde sig nu framåt med oemotståndlig kraft.
Det är lätt att stanna till i beundran inför skönheten hos den här ångmaskinen som under många år drev ett bomullsväveri i Lancashire. Det är också lätt att se sambandet mellan järn- och stålindustrins framgångar och den rasande snabba mekaniseringen av textilindustrin. Samtidens beskrivningar av den här perioden har varierat allt ifrån lovprisningar av de nya, välordnade fabrikerna till fördömanden av de uppenbara sociala missförhållandena med tungt och farligt barnarbete och många olycksfall. Summan var ändå att de allra flesta människor ganska snabbt fick det bättre under den här revolutionen. Det historikerna diskuterar är varför den kom när den gjorde och varför just i England. De flesta menar att det hela startade med jordbruket. Det hade rationaliserats under 1700-talet genom ett storskifte av jorden, och det hade skapat stora och lättbrukade gårdar. Jorden kunde nu försörja fler människor utanför jordbruket. Men det finns också en brutalare förklaring som säger att skiftesrörelsen vräkte tiotusentals jordlösa som nu kom att utgöra den nya industrins proletariat. Faktum är att fabrikörerna lätt hittade arbetskraft även när förhållandena inte var så idylliska som här. Handeln med kontinenten var hela tiden ett livsvillkor. Man blir påminn om det av den här obelisken som fabriksägarna reste här uppe i Yorkshire år 1815 i glädjen över att Napoleonkrigen var slut och handelsblockaden upphävd. Den stod där ännu som ett vittne till Storbritanniens förlust av ställningen som Europas ledande industrination vid slutet av 1800-talet. Och frågan är om den ställningen någonsin kan återvinnas. A great deal of effort will have to go in to restoring the position which Britain enjoyed in the 19th century in Europe.